Jag står med Lisa Pelling, migrationsforskare vid Vins universitet, knuten även till global utmaning. Vi har just avslutat vår diskussion kring cirkulär migration i praktiken. Sammanfatta, vad sa vi? Vi sa att det är positivt att Sverige vill se mer cirkulär migration, vill underlätta för människor att komma hit legalt. Det är väldigt viktigt. Men att det finns problem. Det gäller att politiken inte abdikerar. Det finns mycket kvar att göra. Förutom att öppna upp möjligheter måste man också se till att människor inte utnyttjas. Flera efterlyste konkreta krav på hur man kommer till rätta med arbetskraftsinvandring och de problem som finns på arbetsmarknaden. Sen påpekade Jan och Karlsson på slutet att utredningsdirektiv har inte medgett det. Har vi för stora förväntningar på utredningen? Det är möjligt. Å andra sidan så kan en kommitté alltid ge sig själv ytterligare uppdrag under tidens gång. Jag tycker att lämnar man fram ett slutbetänkande i mars 2011 efter den sommar vi har haft en bärplockare från Thailand och Vietnam som har blivit utnyttjade å det grövsta. Och efter en rapportering om slavhandel, man kan inte kalla någonting annat, med arbetskraft från Lettland och Estland som vi har haft under året. Då hade man varit tvungen att titta på de här frågorna mycket mer seriöst. Vad tror du blir nästa steg då? Vad ser du som en naturlig följd av det här? Ja, nu ska ju det här slutbetänkandet skickas ut på remiss. Och det blir en väldigt bred remissrunda om jag förstått rätt, och det är bra. Det är väldigt spännande att se vad invandrarföreningarna kommer att kommentera. Jag tror bland annat att de kommer att ha väldigt mycket åsikter om det här med att underlätta att skicka hem pengar. Deras viktigaste bidrag till utveckling i sina ursprungsländer är att man skickar hem pengar. Både som enskilda familjer och hushåll, enskilda individer, men också kollektivt tillsammans i de här föreningarna. Kan man tänka sig skattelättnader? Kan man tänka sig stöd från staten? Utredningen föreslår 50-50. Varför inte 90-10 som andra biståndsorganisationer har rätt att få? Det kommer att bli jättespännande. Du, avslutningsvis så brukar du prata mycket om korridorer i de här sammanhangen. Berätta, vad är en korridor och vad är poängen med en korridor? Hur skulle vi kunna stödja dem? Det är väl så att Sverige har invandring från nästan alla länder i världen. Men vissa länder får ju väldigt mycket mer invandring från. Det är så det fungerar. Det skapas nätverk av människor som känner varandra, som kan hjälpa folk. Man har talat om att Sverige är ett bra land att invandra från. En sån korridor som byggs upp där människor rör sig fram och tillbaka är mellan Sverige och Irak. Där vi har 117 000 iraker som bor i Sverige idag. Och då vet vi att det kommer att röra sig människor i den här korridoren under årtionden framöver. Och vi behöver en politik för det. Vi behöver ett avtal mellan Sverige och Irak och vi ska sköta det här. Vi behöver kanske en bilateral kommission som tittar på de här frågorna. Och där vill Global Utmaning väldigt gärna bidra med vår expertis. Vi har jättebra kontakter i Irak och norra Irak. Med bra kontakter med viktiga aktörer här i Sverige. Vi ska kunna sy ihop det här och göra ett spännande projekt.